som jag konstaterar. Efter Carolina Kostners åkning så börjar Laura Lepisto närma sig Kostners poäng när det gäller programkomponenterna. Och har man kommit så långt så tror jag att man också vågar börja drömma om VM-medaljer. För när det gäller det tekniska kunnandet så är Laura minsann mycket, mycket duktig och får hon sina element att lyckas. Och det är då kombinerat. Ja, skulle hon eller den andra finländska representanten ta en medalj i VM så betyder det alltså att vi får ha tre damer med i OS i Vancouver nästa år. Den andra möjligheten är att de två damerna placerar sig så att summan av deras placeringar blir maximalt 13. Och så då får vi tre åkare med, för att jag räknar nu ändå med att vi har minst två i OS nästa år.